Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Kan ni kanske gissa vem det är jag ska rita idag? Ja, jag ska rita Nora från tv-serien Skam. Hon är en av mina favoritkaraktärer från serien. Jag gillar även Sana. Men idag så tänkte jag rita Nora. Ni ska helt enkelt få se en timelapse från när jag färglägger bilden av henne. Jag hoppas att ni ska tycka om den. I så fall får ni jättegärna trycka på tummen upp så blir jag jätteglad. Och om ni vill att jag ska rita någon annan karaktär från Skam så får ni gärna skriva vem ni vill att jag ska rita här nere i kommentarsfältet. Och nej, jag har inte klippt håret. Jag har bara stoppat in det innanför skjortan. Innan själva videon börjar så tänkte jag visa er vilka material jag tänkte använda för den här videon. Och till att börja med så har vi papper. Vanligt vitt A4-papper som jag knappt har någonting kvar av. Teckningen som jag ritat av Nora faktiskt ritat på baksidan av ett papper med något fult på. Kanske inte så smart. I alla fall. Det här. Nu över till färgpennorna som kanske är det viktigaste. Eller ja, pappret är viktigt för att utan papper så kan jag inte rita någonting. Men ni fattar. Den första sortens färgpennor som jag använder är Prismacolors. Jag har ett set med 72 olika färger. Gamla favoriter. Och sen så har jag även 40 pennor Caran d'Ache Luminance 6901. Ja, det tror jag var allt jag hade att säga. Så nu tycker jag vi kör igång. Så, där har vi Nora. Och det jag brukar göra när jag har gjort en skiss i blyerts och sen ska färglägga med färgpennor är att jag tar en blyertspenna. Och sen så fyller jag i de linjerna som jag tycker är viktigast, de som jag behöver för att kunna färglägga rätt och så. Med blyertsen ganska hårt för att sen sudda den och då kommer det bli som ganska otydliga linjer men fortfarande så man ser dem kvar på pappret så man kommer se var linjerna ska gå men man slipper ha kvar blyertsen i den färdiga teckningen för det kanske inte att bli så snyggt. Ja, nu ser det ut så att hon har en sjukdom. Det var ju precis den luckan jag ville ha. Thank you.
Sådär. Hej, jag är Nora.